Hejsan allihopa med alla mina älsklingar och jag har bara en flickvän. Just det måste jag täcka på. Just det. Mm. Jo, men hej. Jag heter Timmy Carl Bertilsson, 1995. Just det. Och ett till, Mercedes-Benz också. Just det. Mm. Nu blir det er YouTube vlogg kanal 2024 nu. Ja, det måste jag prata om på vloggen nu idag. Just det. Mm. Jag har på mig Central tröja. Därför jag älskar Central basket tröja. Det här nu. Ja, idag är måndag. Datum är 20 maj, just det, är det fortfarande. Nu är det gå hem nu. Nu fixar jag lyxficka, just det, med om det. Det är åt bröd och smör och svicka. Något, ja. Men eller någonting så. Ja, jag kan välja någonting så. Ja, mellan det. Och ett till. Här videon är med, älskar jag YouTube videoklipp här nu idag. Just det. Ikväll har mig sitt nu hos mig i mitt rum. Här är hemma. Det är rakt fram. Just det. Här är mitt hem. Just det. Mm. Nu börjar vloggen andra om vi måste tänka om min kärlek jag ska tänka på och ett till flickvän och flickvännen ska jag tänka på. Just det. Karin är min nu. Ja, just det. Mm. Men jag hoppas jag kan träffa också med mig här i hemma då. Mm. Det är pappa ska då prata om det. Om på er nu på söndag om Nacka. Just det, då kan jag prata om på när man träffar och så. Ja, det kan man göra. Mm. Och det betyder att prenumerera på med min kanal. Just det. Sök på mig, Timmys videokanal, Luke och Sofia. Just det. Och lacka och skicka alla läckar. Just det. Och skriv eller kommentera också. På här videon och ett till här videon och kanal och hur ger till studioappen också. Det kan vi skriva om det. Ja, just det. Ja, någonting så. Nu börjar jag se på film idag. Ja, och det och låtarna också. Ja, det är bra. Mm. Men här är min nya mobil startade. Det är min nya mobil iPhone 14 Pro Max som startade videon nu. Jag har lovat min älskade finaste underbart sexig räkar brud Karin. Hon är ringdaken och hon har mig och sms-daken och grupp 1 hela tiden ska skriva allt om det. Mm. Med allt för varann om er. Och just det, med allt för varann, det måste ni skriva om också. Ja, och
kärlek i uppehåll också. Håll fast också. Håll fast i kärlek också. Det är det. Min stora kärlek. Bra. Det passar bra i jobb. Det passar bra om det är jobb. Jag går nu. Det är bra. Ciao. Och har ni så trevligt måndagskväll. Alba med er. Ciao. Puss. Puss från Alba Gryttum med vänner. Tittarna. Och puss från min flickvän. Ja. Flickvän Karin. Puss.